ska hålla i skumpaglasen. Okej, start. Rocking the place. Som kallas att uppfylla väggarna med. Fan, ja. Det är super. Så det tar du. Jävla skit. Skit, det är superbra. Ja. Du har släppt en Samsung. Precis. Det är roligast längst how it's divided. And by the way, in the left hand side, we have the Raval neighborhood.
Och då får vi ju liksom en inkomst, men i ett fall har vi en jävla...